allihopa, idag, hej allihopa, hej allihopa, idag tillbaka med Lisa, ni såg ingenting. Idag är tillbaka med Lisa, min syster, min lilla elaka syster. Så idag har vi en video. Det här jag skulle faktiskt sagt, det här är inte någon video som vi gör någonsin i hela vårt liv. Det här är den första slime video kommer göra någonsin i hela mitt liv. Jag kommer inte få det här är slime. Men det är från leka, det är från, ser ni det här? När man tar ut det ser ut som vatten. Det ser ut som Game Monster. Det är typ inte äckliga. Så det ser ut som vatten, fast när man tar ut det på handen, mammorna blir helt galna. Bara, oh my god, så spillde vatten överallt. Så man bara, åh kolla jag tappar vatten. Och så när de kommer fram till det bara, vatten går inte sönder. Och så man tar fram den till kameran, man visar, och vänta. Det är inte fult så för att liksom det var en regnbågsfärg för att se bland ingenting händer precis. Så ja, här är slimet och Lisa visar ditt slime. Vad fan är det du visar ditt för? Varför är det mer när du går bort från mitt liv alltså? Hennes slime är typ jättefult. Hon tog inte vattenfärgade. Hon tog verkligen inte regnbågsfärgen. Nej. Hon tog bara så blå och lila. Det låter så mycket. Jag gör ju. Smack it slime. Det här alltså. Smack that slime. Nej! Så liksom det känns ganska, kolla när man pokar det går inte. Kolla, jag gillar inte poka slime, så det är därför jag gillar den här. För det blir jobbigt när folk bara, nej, förlåt. Det är fett jobbigt när folk bara kommer fram till det och bara, kolla det här, jag har slime, jag kan poka det. Det är jättejobbigt när folk gör så. Man bara, det ser på video. Jag gör sådana där ansiktssätt när de inte ska se riktigt ansikte. Nej, för jag gör sådana. Så jag måste lägga tillbaka in det här. Ja, det är min. Så jag bara så här. Lite så här. Det var min. Nej, din är där. Nej, jag har ingen. Jag har ingen längre. Jag tänker inte använda. Om du inte tror på Lisa, här är hennes. Nej! Det här är min. Så jag tar in den igen och ni får kolla nu hur jävla... Det här ser ut som en... Alla kameror. Lyssna på det här pruttet, det fina pruttet. Nej, man går korsnad och dem. Lyssna bara för att de inte ska förstå. Nej. Hon sa jag gillar inte prutt. Ljud. Hon försöker bara koka en kamera. Ljud. Det är alltid du säger så framför kameran. Du trodde du kokar på kameran. Nu tänker jag klicka på den här. Nej, du gör inte det på riktigt Lisa. Nej. Sluta, du är fett jobbig. Det här blir fel slime. Men sluta på riktigt, jag menar det. Så Lisa. Men så på riktigt, jag menar det. Det är inte roligt. Jag gör inte ens någonting. Jag bara... Nej, du gjorde så att du... Jag bara tänkte sticka. Okej, stick härifrån så bara kolla. Man häller in det i det här. Okej. Du sa att du inte gillar pruttar. Jag vet. Och sen skrattar du. Ditt slime har fastnat på mig. Va? Nej, jag är tillbaka till mitt slime. Jag är tillbaka till mitt slime. Jag gjorde ingenting. Jag vill inte äta. Vadå äta? Jag gjorde inte som en tuva på när hon bara, nej jag måste ha med slime. Du har fastnat där. Nej, ta bort det där! Det är inte som mitt, det är ditt som har fastnat på dig. Jag bryr inte du allt i det. Nej. Jo, det är Nej, det här är ditt in i mitt slime. Du vill inte ha... Pappa sa att han kan köpa en papegoja till mig. Men du vet, det är inte bara din papegoja. Okej, kommentera där nere. Om man får en papegoja, det blir en del av familjen. Tror ni det är bara en person när den är lagd till familjen? Va? Du tror det är bara din, för det är till familjen. Ja, jag säger inte det. Så kommentera nere om ni tror att Lisa har fel. Adrian! Det här var Om ni tror att Lisa har fel. Nej! Det här var inget sånt där sätt att När du säga. köpte en kanin. Nej. Pappa sålde den. Nej! När du köpte en kanin och pappa sålde den. Nej! När du köpte en kanin och pappa sålde den, så sa Lisa att det bara hennes. Nej.
För att det var en del av familjen liksom. Jag fattar inte när jag säger... Varför min? Så. Jo, du sa att det var bara din. Nej, jag sa inte att det var bara min. Jag inte Jo, Lisa. Du försöker förstå. Nej, jag sa inte att den bara var min. Du sa att den är min fast allihopa familjen får ha den. Ja, exakt. Jag sa inte att den är bara min. Du ljugare. Men hon sa inte att det bara är hennes, fast hon sa. Det är min. Det är bara folk, man får leka med den i familjen. Så kommentera den där nere i kommentarfältet om ni tror jag har rätt eller Lisa har rätt. Att ett djur ska man inte säga så här, den är min fast allihopa får leka med den i familjen. Kommentera nere om ni tror att man inte ska göra så. Berätta. Jag vet inte vad det här är. Det är slime fast det ser ut som liksom Play-Doh. Jag leker inte som Play-Doh. Det var länge sedan jag lekte med Play-Doh. Det var typ sen jag var 7 år. Du hade köpt Play-Doh så det gjort. Va? Du har köpt Play-Doh och du har lekt med det. Det var typ när du var 9. Du är 9. Nej, det var när jag fyllde 9 år. När man fick välja såna här för exempel. Nej, men ja, okej. Så den här slime-videon, det var både rolig slime. Jag leker lite med. Och här. Ja, när man... Så om ni vill ha slime poking ljud, det kommer inte låta bra för att jag gillar inte ljudet. Sluta låta. Det är YouTube. Åh, vad äckligt. Vet du, jag vill inte ha det här slimet längre. Nej, jag har tappat bort allt mitt blå slime inuti det lila och rosa slime. Men inte håll på riktigt tyst. Vadå? Det är inte meningen att jag ska hålla tyst. Jo, på slime-videos är det. Nej, det är inte det. Jo, man ska. Nej. Det är bort från YouTube-kanalen, annars så liksom får du inte vara med när YouTube-kanalen. Vad menar du? Ska jag bara sitta och vara tyst? Nej, varje gång jag gör video får inte vara med den. Det är bara jag och Marcus som äger den kanalen. Det är jag som äger kanalen först. Tyst! Tyst han. Så det här... Det känns bara konstigt. Vi har aldrig känt på riktigt liksom folk som gör slime. Fast det här är typ riktig slime. Fast de som har gjort slime, de... Du menar sån här fluffig slime? Fluffig slime. Men det är inte bara inte fluffig direkt slime. fluffig, men alltså... Men liksom olika slags slime finns det. Alltså jag gillar när det... Så typ om jag kastar den på min hand så här. Kolla här. Ingenting. Kolla, det känns blött. Det här känns lent. Det här är från Leka och det är watercolor slime. Don't swallow it. Så det ser ut som don't swallow it noob på kamera. Jag förstår inte vad du sa. Kolla. Det ser ut som noob på kamera. Kolla, kom. Det där är en OB. Det är bara en OB fast liksom noob kallas. Ja, det står... Det står det på kameran. Noob. I like noobs. Och vi har det baklänges så. Så är det verkligen. Nej, det är konstigt. I like noobs. Jaha, det är baklänges så här på kameran. Nope. Så ja, okej, så håll tyst. Vi ska höra kvalitet på poking-slime, okej? Va? De ska höra kvalitet på hur bra det här är. Men på riktigt bara, håll tyst. Jag måste trycka. Jag hör inte. Jag hatar slime poking fast jag behövde göra det för YouTube. Åh nej. Ja, jag har en bra idé. Jag tar in här och gör det. Ja. Så ja, det är typ det är slimet. Fast det kommer ut typ en block. Vet du hur säger man cinemat på svenska? Kyckling? Kycklingbröst. Kycklingbröst. Du visste inte det? Nej. Eller vad på din? Jag trodde att det var kyckling. Vad jag säger. På riktigt, visste inte du det? Jag visste faktiskt inte det. Ja. Jag trodde att det var hjärtkyckling. Det skulle vara kycklinghjärta. Kycklinghjärta, det är inte så många som äter det.
Det finns inget som heter kycklinghjärta. Jo, man kan äta Alltså, det. ja, men alltså det finns egentligen inget som kallas för kyckling. Jo, Vad är det för någonting? kycklingshjärta. Ja, men alltså Kycklingens hjärta, det kallas kycklingshjärta. nej, man kallar det för kycklingbröst. Nej. Man kallar Bröstet är här, Jag förstår. hjärtat är här. Man kan äta själva hjärtat, Lisa, inte hela bröstet. Jag förstår inte det. Hon kan inte kyckling. Det är inte som att jag ska veta allting om kyckling. Ja! Det här har vi Är det här? Nej. Det är totalt ja. Åh nej! Aj, det var så kallt också! Hon tappade sig slime på min arm och det blev fortfarande inte blött och det är kallt. Jag vet inte hur. Jo! Det tappade sig slime överallt. Alltså, om du blandar in i slime. Om du blandar in i slime skulle du vara död, Lisa. Minns. Här är ditt äckliga slime, ta det. Nej! Du har till och med under här fortfarande. Du gör det till mig! Nej. Jag tror att han får slime. Nej, det var ditt land. Det är inte alltså, sluta på riktigt. Det är inte roligt. Nej, De kan göra färg på kläderna. Vet du, nej, det kan de inte ha. Jo, de kan det. Varför säger du inte det? Varför gör du så här? Du ska inte göra så. Vad ska jag göra med det här då? Det finns inget, det ska inte jag. Det finns inget jag kan bara Åh, slänga. det finns inget Jag att göra tänkte- med slime. Då tänker jag sälja det på någon sätt. Du ger bara till mig. Nej. Jag tänker inte ge det till dig. Hon är taskig. Taskig mamma. Jag lägger in det här. Alltså, Jag tänker sortera mitt. här lägger jag in mitt slime. Alltså, man kan inte sortera slime. Man kan göra det på färger. Alltså lägga dem i... Hur fan ska man få det tillbaka det här till helt normal färg? Alltså man kan... det Ja, kan, vi öppnade redan den förut så Lisa sa ingen video sen jag hade med det. Och sen så ville jag göra en video och sen så ville hon inte. Hon tvingade sig själv vara med. jag tror att det var skoj. Jag sa om inte du var med i videon så går jag. Och sen så sa hon okej. Ja, då kommer bara in. Hon bara jag vill vara med. Nej, det gjorde jag inte alls. Du vet, det var inte sådär. Fast hon ville inte vara med och sen ville hon vara med plötsligt. Nej, jag ville ju vara med från själva början. Du sa Nej. att vi inte skulle göra någon. Jag sa om inte du... Jo! Nej. Och sen efter det så sa du vill göra en ny video så nej och sen så okej om inte du kommer så gör det själv. Så okej jag kommer. Det vill se jag. Det var typ 500 år, nej det var typ 50 minuter, nej det var inte 50 minuter, det var typ 20 minuter sedan. Ja, nej, det var typ 7 minuter. Så här är själva slimet. 7 minuter sedan har jag piskat. Nej. Jo, det var 7 minuter sedan. Nej, för det det tar- var visst 7 för det är 12 minuter. Det minuter var 7. Kolla det är 12 minuter på recording, hur kan det vara 7 minuter sedan? Det finns ingen chans att det Hur kunde ska det vara 20 minuter sedan då? Det är 12 minuter där. Eller jag menar 13. För vi ville rekorda på mammas mobil. Några minuter över... Ja, men hur ska du veta att det är 20? Inte exakt 20 fast man säger 20 för det är någonstans runt 20. Nej, det är... Ja, alltså Lisa sluta bara, du får inte... Varför nu? Nej, inte framför här. Du får inte ha hennes äckliga... Nej Lisa! Hallå? Ja, liksom... Det här är slime. Hallå? Oj, mina händer. Oj. Nor? Jag kan inte prata nu. Jag ringer tillbaka senare, okej? Hej då. Men jag kommer visst ringa. Jag lovar. Hon ringer nästan alltid till Lisa. Bara ringer dig senare. Jag kan inte prata just nu. Hon så ringer aldrig tillbaka till Lisa. Ja, jag Det är visst. som vän hon är. Alltså du var fan... Skämtar du med mig eller? Nor, jag sa jag kan inte prata nu. Nej, jag sa att jag inte kan prata nu, men jag tänkte mig frågor. Nej, okej, men jag gör det Men jag råkade svälja det. Hej då. Såg ut som mina läppar. Här. Kolla mamma. Kolla på mitt. Jag har helt sorterat tillbaka. Nej, det där är inte som det var. Det är mycket konstigare än mitt och du sa att mitt var konstigt. Men det var inget.
Men den är inte så. Det kan fastna. Varför inte?